I Lokal Färdplan Malmö där har vi jobbat med metodutveckling och det som vi har bidragit här med är, skulle man säga, en helt unik metod på det sättet att vi jobbar med en klimatbudget. Det vill säga vi tittar dels på hur mycket byggnaden släpper ut och orsakar med miljön, men vi tittar också på möjligheten med negativa utsläpp som kan balansera det här. Och gör man det får man något som är klimatneutralt då. Och blir det mer negativa än det man har belastat så blir det dessutom klimatpositivt då. Prion här bakom mig är en konventionell kontorsbyggnad, 18-19 000 kvadratmeter BTA. Den är byggd med en platsgjuten källare, du har en betongstomme och bjälklag av betong. Och det är bra, men klimatmässigt kanske inte helt optimalt. Bättre idag är att välja en trästomme, du har möjlighet att välja träbjälklag och då nå klimatresultat som är betydligt bättre. Fördelen med den nya klimatberäkningsmetoden är ju att när du driver projekten så har du en kontinuerlig förbättringsmöjlighet genom att du hela tiden identifierar de material eller grejer som är dåliga för klimatet och då kan ta med den informationen till nästa projekt och göra det projektet lite bättre. Och då har du en förbättringspotential i alla projekt framöver. Processen att ta fram vår klimatberäkningsmetodik har involverat väldigt många olika parter och vi har parallellt också testat den i klimatberäkningsstuga under ett års tid med 20 olika byggaktörer, ungefär 15 olika byggprojekt som har klimatberäknats med den här metodiken. Och i företagsnivå så håller vi nu på med 160 anslutna som ska redovisas till maj 2021. Vi använder just nu av LFM30s klimatberäkningsverktyg och vi har varit med och också ta fram det när det gäller exempel småhusberäkningen. Det är jättebra att vi har enats om en modell så vi kan jobba tillsammans och utveckla den och också jämföra projekt mellan varandra och få hjälp vad man kan göra för åtgärder. För nu, nästa steg är ju först får vi beräkna och sen måste vi göra åtgärder i projekten där vi kan se hur vi kan reducera klimatpåverkan. Utöver de här kriterierna, målgränsvärden, klimatbudget så kan man känna att det blir ganska mycket, det blir metoder, det blir kriterier. Men någon måste hantera det här praktiskt och den som hanterar frågorna praktiskt, han måste ofta ha ett verktyg. Och då har vi sett till att utveckla två slags verktyg. Det första verktyget är ett jätteenkelt verktyg där man går in och plockar schabloner för färdiga beräkningar. Som gör att man direkt på en halvtimme kanske kan sitta och diskutera hur bygger vi idag, hur skulle man kunna bygga i framtiden. Det är ett Excel-ark, vem som helst klarar att köra det och då får du veta ungefär vad är det för någonting som krävs för att halvera klimatpåverkan till 2025 som är målet i Malmö. Då. Vasakronan håller på att bygga Magasin X i Uppsala. Det är Sveriges största träbyggnad, trästomme, träbjälklag och med det når man väldigt bra klimatresultat. För oss som enskilt bolag skulle jag vilja säga att den stora effekten är att vi lär oss saker i Malmö genom att vara med i LFM30 som vi direkt kan implementera på våra andra orter. Bland annat klimatberäkning av projekt, att initialt göra en kalkyl på hur mycket ett projekt kommer att generera i CO2 och att sen försöka då identifiera besparingspotentialer, en möjlighet att minska CO2-utsläppen. Det här arbetet har inte funnits innan, men det här möjliggör, och vi ser en stor efterfrågan från hela leverantörskedjan, att alla gör sitt. Och då ser vi att de som är duktiga på att både ha affären i fokus och klimatet i fokus, där har vi möjlighet att detta förenas och att vi får något bra utifrån detta. Och detta är det nya som LFM30 liksom har bidragit med att konkretisera.